Hej! Jag förlorar alla mina zoner igen till Alidryd men han ligger ganska högt upp på 16 :e plats på världstopplistan. Jag har precis upptäckt att det finns seriespel för TURF och har anmält mig Jag tänkte videoblogga om seriespelet. Så här är seriespelet och när man anmäler sig. Jag ska lägga in en länk i Notes. När man anmäler sig så hamnar man i division 4. Och förhoppningsvis då kommer jag med i division 4 från och med 7 september. Och här på Atlas Solutions 4 kommer jag att ja, videoblogga om seriespelet och hur det går och ska försöka klättra. Jag ser här att min lokala kollega, vi bor alltså typ 300 meter ifrån varandra. Druid är precis på väg upp i Eliten. Och i allra bästa fall då om jag skulle liksom få för, för mig att bli helt galen Så skulle jag komma dit på ett halvår, ska vi säga. En månad för att gå upp i trean, en månad för att gå upp i tvåan, en månad för att gå upp i ettan, en månad för att gå upp i turfettan. Okej, fem månader! Så det är vinter och skit. Och jag är i Söderhamn, där det är kallt. Ja, det här kommer det bli spännande. Jag hoppas, det här verkar vara ett otroligt bra sätt att få motion när man är dataspelsfanatiker. Så jag kommer att satsa ganska hårt på det här. Ska skaffa en ny cykel och skaffa massa utrustning och grejer. Och sen kör vi!